klockan 04:53. Jättetidigt. Och vi ligger i damstugan. Och den största damen här är... Gud. Enligt Morgan så blåser du ute. Där har vi grillstugan. Och där har vi Mange. Han är vaken också. Ja, han är pigg och fräsch. Ja, klockan är 5 på morgonen. Vi är Strömhult. Det står Benke. Han är pigg och fräsch. Det är dags för Strömmen. Anders går där. Molin är på plats. Två jeppar till där borta. Anders och någon mer. Jag vet inte vem det var där borta. Morgan är det nog. Hej, sitter han och smygfiskar? Fin något då? Jag har faktiskt tappat in, men det är fan med allt. Kör du med för något då? Ja, här är du inte mycket vak. Jag satt han! Oj! Satan, vilket hugg! Ser du den då? Så stor ute! Persson, nu är jag borta hos dig där. Nej, han gjorde det. Vad väldigt som han var. Jag vet inte. Jag var trött utan. Det är klart piggast det jag har fått. Ja. Ja. Ha? Bubbla alldeles bredvid mig här. Så jag tänkte innan jag tar upp hans
Låt han dra i rullen om han vill. Nej. Jag är med där. Fyra stycken på... Ja. Jag har bara två sådana. Du har en och jag har en. Bästa är med, de är ju svinenkla binda också. Ja, det är en sån intruder som vi gjorde hos Persson, fast med... Ja, med, fast med gulröd Marabou då. Nej, den är den här strajpad hyran. Han backar upp ett par steg där så. Jag stoppar inte i hoven. Hur känns det? Känns bra. Först är jag. Åh, såg du den? Nej! Ja, woho! Tappar han! Ja, vi tar den här nere. Eller ska du kasta på den? Vad tog du den på? Du, akta så att det går ner i strömmen här nu. Stå på den. Han såg stor ut. Han var ganska fin. Han såg ganska lite ut i vatten, men han stack iväg. Han var så jävla stark. Jag såg hur de simmade här. Drog fram. Och tryckade fram. Och bara... Och då... Jag vill inte ha innan i skiten där. Nej. Ja, men det är ju... Man inte går in i den skiten där borta. Jag vill bara... Han vill bara sticka den här. In där. Ja, det får inte jag gå heller. Det är minfält där. Det här sticks ju bara. Han är ju kluggad. Han är fina. Är det felkrokar? Är jag felkrokar? Ja. Han sitter i ryggfinna. Nej, jag har det. Jävlar! Nej!
Åh, oh, herre jävlar! Han tog den direkt. Nej! Ryggsäck också. Oh. Var han igen? Vit superpuppa! Vit superpuppa! Nej, nej. Sånt här såg jag fan inte på. Det hör du, va? Dags är det, ja. Ja, en vita superpuppa. Hur hör du, vad fan hör du? Ja, tar du den. Jag håller den här.